Hej och välkomna till Slöjvargen. Idag så ska jag visa er hur man gör bollar. Täljer bollar ur en vanlig träpinne med på en kniv och en såg. De här kan ju göras som hängare, att man täljer flera bollar på rad så där, det går jättebra. Eller så kan man tälja så att det blir som en boll på det här sättet och sen så sågar man antingen ur så att det blir som en pinne här. Så man kan antingen använda den som näsa eller som ögon och måla den snyggt på en mask eller någonting sånt där. Krokar är också ett bra sätt att ha dem fungera på. Eller så man kan ha det som dekoration om man täljer massor av bollar som det är så här och sen så delar dem på mitten, så kan man sätta dem på som dekoration på en spegel eller skåp eller någonting sånt där. Snart ska jag visa hur man gör. Det man börjar att göra är att man tar en fyrkantig pinne. Antingen, ja det beror på hur stor den ska vara. Bollen blir lika stor som den är bred här, den här fyrkantiga pinnen. Man kan göra mindre bollar också om man vill göra det. Om man vill göra vårter eller något sånt där till sin mask. Men det man gör är först så här, att man mäter hur bred den är på det här sättet. Och då tar jag en linjal. Och sen så är den här 3 cm. Och så drar jag bara ett streck så här. Tvärs över någonstans här i mitten. Så att man får grepp om handen där. Dra ett kraftigt streck. Jag hoppas att ni ser någonting där. Och sen så tar jag linjalen. Och så drar jag ett streck prick på 3 cm. Och drar vinkelhaken så här. Anledningen till att jag inte gör den längst upp. Det är att man ska kunna hålla i stycket från båda håll när man täljer med kniven. Nu har jag gjort 2 streck så där. Nu tar jag bara och för över dem på andra sidan. Följer den så att det blir streck hela vägen runt omkring. Jag använder alltid vinkelhaken så här och lägger den in till så här. Om ni tittar så ser ni att jag håller den här emot så här. Men så att det blir raka streck tvärs över. Sen så tar jag och ritar den bollen som jag vill ska bli här. Och då håller jag mig så nära kanterna som möjligt. Sådär. Sen efter det så ska jag såga längs alla de här linjerna. En liten bit in så att de nästan går av men inte riktigt. Det ska hållas ungefär 1 cm i mitten här som jag inte sågar i. Och då gör jag så att jag plockar fram en japansåg. Och sen så tar jag fram en tejpbit. Det går bra med andra sågar också om man har koll på hur ut man sågar. Och sen så tänker jag mig att jag ska såga nästan in till mitten. Men inte riktigt, så tar jag, på den här blir det ungefär 1 cm. Så jag sätter helt enkelt en tejpbit i 1 cm från kanten så där. Så vet jag hur långt jag ska såga. Sen så tar jag och spänner fast den här i bänken här. Sågar först den där linjen i tejpbiten så där. Där stannar jag. Tar den där linjen också. Där stannar jag. Och så vrider jag den. Och så sågar jag hela vägen runt. På alla sidor är jag markerat. Jag kommer snart tillbaka. Nu har jag sågat runt om hela vägen här. Så att nu ska jag tänka mig att jag har mitten här. På mellan sågningarna där så drar jag ett streck så här hela vägen. Och så ifrån mitten ska jag tälja mot den delen jag sågat snett in så där. Ser ni pilen där nu? Och snett in så där hela tiden. Så jag täljer från mitten mot den där andra. Då kan man göra på olika sätt. Ett sätt kan vara att man tar den och använder en spänkniv eller tvåhandskniv och trycker in så där åt sidan så där. Det kan vara ett sätt. Jag brukar tälja, men det går bra att göra det på det andra sättet. Så då sätter jag den här i hörnet så här och så tar jag och tar av hörnen så här först. Sen så blir det nya kanter och så snurrar jag pinnen hela tiden medan jag täljer runt på det här sättet. Och till slut så kommer det se ut som en diamant ungefär. Men på ena sidan så där. Sen vänder jag på den och täljer från andra hållet. Jag är likadant där. Ta mot kanten. Så där. Trycker ner. Så tar jag de här nya kanterna som blir och snurrar lite grann. Ni ser att jag håller i
i pinnen och vrider den och så trycker jag hela tiden med kniven ner mot den delen jag sågat så här. Nu kommer den här bli ganska fyrkantig på hörnerna också. På det sättet. Den kommer se ut så där ungefär. Och då gäller det för mig att ta bort de här kanterna som är här i hörnen här. Och då gör jag helt enkelt så att jag skär av lite av kanten. Och tar på mitten här hela vägen och snurrar den runt så här. Så, nu börjar den nästan se ut som en boll. Nu ska jag bara finjustera det så fortsätter jag sen. Välkommen åter snart. Nu håller jag på att finjustera ganska mycket här så att nu tar jag som små så att tag med kniven så att det blir ser ut som ett sånt här ett litet öga på en insekt som man tittar på i mikroskop så här, massor små facetter och så håller man på så här, ser ni att jag trycker lite med tummen så där och vrider också, det är ett bra sätt att göra på så man täljer smått men nu tycker jag att den här börjar se ganska okej ut så där, så att nu ska jag såga av toppen på den och tälja till själva toppen där så att jag kommer åt där. Så nu såg jag helt enkelt av den här uppe. Och då ser det ut sådär. Och då täljer jag likadant här. Att jag täljer, snurrar den i handen och gör samma moment med kniven hela tiden så här. Till slut så har jag då täljt runt överallt så att den blir som en rund boll. Nu finns det två olika sätt att göra det här på. Det kan vara så här. Antingen nu då så tar jag och sågar av den här och så sågar jag två stycken linjer från det hållet och två stycken linjer från det hållet så där och så där och då täljer jag den så att det blir en rund lång pinne så att det blir så där eller så kan man helt enkelt såga av den här och borra in för en rundstav ja, och då brukar det hålla med 6 eller 8 eller 10 mm ungefär på just den här. Men så att jag täljer det sista och sågar till den här så ska ni få se hur jag gör när jag gör en sån där pinne. Nu har jag sågat ut då så att det ser ut sådär, att den är fyrkantig. Och då ska jag tälja den rund. Och då är det väldigt lätt hänt att man bara täljer och täljer så blir det som en spets sådär. Så att det man ska tänka på det är att man använder sig av spetsen av kniven för att där är det ju smalare i bladet. Så att man trycker ut den och täljer den lite på kanterna så här så att man vrider, man trycker ner och så vrider man upp. Och trycker ner och vrider upp. Trycker ner och vrider upp. Och så håller man på så här och tar bort alla nya kanterna som blir runt omkring så här. Så att till slut så... Så är den rund helt enkelt. Ja, jag är nästan på gång. Jag såg att en sida var ganska rund där så att det blir bra här. Om jag nu då ska använda den här som ett öga eller någonting så får jag ju mäta tjock den där och så borra ett lite mindre hål. Så kan man slå ner den där så sitter den där jättebra. Eller som en krok kanske. Så om man sätter den lite snett så där så kan man hänga kläder på den där. Ja, det är bra. Nu kan ni det. Lycka till!